Okej, vad heter du? Jag heter Ulla Lovén. Varför är du här idag då? Jag är här därför att jag tror på yttrandefriheten. Och för att jag känner inte Joaquin personligen, men en gång träffade jag honom. Och det var när han intervjuade mig när jag kom hem från en resa till Colombia. Och han frågade lite grann om förhållandena då. Så där. Det var ingen politisk resa, jag gjorde åkte dit av privata skäl. Men det var en ganska intressant tid. Så. Och mera vet jag inte om honom, men jag har ju läst på nätet om vad som händer. Och jag har också hört på radion. Mm. Tror du att han kan få en rättvis rättegång? Jag tror att det delvis beror på om de colombianska myndigheterna känner sig bevakade. Och som jag uppfattar det så har inte de svenska myndigheterna precis varit sådär jätteaktiva. Hur kritiskt? Att stödja hans sak. Eller att, han är ju faktiskt svensk medborgare. Jag vet inga detaljer. Jag tror personligen inte att han har någonting med FARC att göra. Men det vet jag inte själv. Alltså, men om han nu har låtit FARC föra fram sina åsikter, vad säger du om det? Det har jag faktiskt. Det visste jag inte. Jag har inte och det är det han anklagas för, att han har låtit FARC publicera kommuniker på sin Ancols hemsida, va? Ja. Så mycket kände jag inte till och jag vet inte heller vad de innehåller. Mm. Jag kom hit idag för att jag läste om det här på nätet och jag tyckte att jag ville visa solidaritet med de som står upp för yttrandefrihet. Mm. Och han har ju en fru och ett barn, en dotter här i Stockholm. Det fick jag höra först i morse på radion faktiskt. Mm. Småbarnspappa, ja. Jag har också läst någonstans att han inte mår så bra. Han är inte så frisk i fängelset. Hans hälsa verkar vara i fara. Ja, precis. Jag tycker att man skulle ge det mera publicitet i Sverige. Han är ändå svensk medborgare sedan 20 år. Ja, om du jämför med UDs agerande eller Martin Schibbye och Johan Persson och David Isaak. Ja. Vad säger du då? Ja, det är ju stor skillnad. Det är det ju. Det kan man ju spekulera om vad det kan bero på. Inte gärna göra, jag vet inte. Men det är ändå så att han har suttit utan rättegång i över ett års tid i fängelse. Ja,